Vi har beställt förlovningsringar. Vad trevligt att se dig. Han är min gamla kille. Vuxenlivet. Japp, det har jag märkt. Nej, inte det. Någonting annat som tvillingar brukar ha. Som de inte haft på 11 år. Mens! Nej, det får väl lite killar. Och alla tjejer får det, inte bara tvillingar. Och dessutom en gång varje månad. Men det jag snackar om är... tvillingbråk. Exakt. De har inte haft ett tvillingbråk på 11 år. Men herregud, det är ju sant! Hur kan det komma sig? Jag har ingen aning. Vad sägs om en film ikväll? Ja, och vi bjuder hit Emmy och Martin också. Ja! Behövs inte, vi är redan här. Vi tänkte hänga med våra syskon. Vad ska ni se? Jag tänkte mig Brödrakriget. Är inte den lite för avancerad? Nej, jag tycker systerskap. Nej, för tjejig. Vi tar vuxenlivet. Aldrig, den är för jobbig. Vi måste ta jakta på ungarna. Nej, Brödrakriget. Systerskap. Vuxenlivet. Nej, jakten på ungarna. Lyssna på mig, vi tar systerskap, den är bäst. Brödrakriget är 10 gånger bättre. Vuxenlivet handlar om vuxenlivet. Vilket vi har börjat komma in i nu, så det är ju perfekt. Men snälla, jakten på ungarna är minst lika bra. Sluta! Mamma! Mamma. Bråka inte! Mamma! Vi visste att ni skulle börja med er tvillingbråk igen. Det var ju 8 år sedan sist, så det var dags igen. Ni får välja film åt oss. Vad ska vi se? Snälla, säger vuxenlivet. Systerskap. Jakten på ungarna! Brödrakriget! Alla är lika bra, kan inte se allihop? Ja, det var en riktigt bra idé. Vi tänkte aldrig så långt. Men vi börjar med jakten på ungarna. Nej, vi börjar med Brödrakriget. Kan vi inte börja med vuxenlivet? Vi börjar med systerskap. Tvillingar. Jag kan inte fatta att jag gick runt och bar på killarna i 9 månader. Samma här, med tjejerna då. Men jag blev ju otroligt glad att de skulle komma. Jag med att killarna skulle komma då. Ja, jag har haft det riktigt kul under de åren som har gått. Verkligen, och att vi har varit bästa vänner så himla länge. Hejsan, jag hörde att du skulle vara filmkväll här. Sander, vad gör du här? Och hur kunde du veta att vi skulle se film? Jag kom hit för att titta på film. Och jag visste det för att det luktade popcorn i trappan. Hur som helst, du är inte bjuden. Man kan väl få hälsa på sin gamla flickvän, eller hur? Nej. Ursäkta? Jag sa nej, och jag är Emmys kille nu och du ska hålla dig borta. Martin! Tyst, gå iväg, du får inte se film med oss. Det här är en filmkväll, för oss tvillingarna. Tvillingarna till Julia Millers och Lisa Clark. Så gå härifrån. Förlåt då. Sander, vänta. Förlåt för min kille, han kan vara ganska dum ibland. Han är väl mycket bättre än jag. Han är minst lika bra som du. Men det har bara ett år för oss. Jag och Martin har varit tillsammans i snart 2 år. Wow, ni verkar vara lyckliga ihop. Det funkar inte för oss, men för er funkar det perfekt.
Men vi är ju fortfarande vänner. Såklart. Vi ses någon annan gång. Ja. Okej. Vänta en sekund. Vad? Hejdå. Hejdå. Wow, vad gör du? Jag kan inte kyssa dig. Vi är inte ens tillsammans längre och Martin skulle bli rasande. Förlåt. Hejdå. Hade du kul med Sandra där ute? Det vet jag inte. Tack för att du inte kysste honom. Såg du? Ja, genom hålet. Tack. Det är lugnt. Ska vi fortsätta se på filmen eller? Ja. De är så fina tillsammans. Verkligen. Jag är så glad att våra barn är ihop. Jag med. Är du klar med ditt tal? Ja. Och du? Ja, det ska bli kul att inviga Marcus och Ella på deras bröllop. Det är minst lika roligt för mig. Jag ska vara på Emmy och Martins. Ha! Du får dem yngre och jag får dem äldre. Det har varit en underbar kväll. Verkligen. Filmerna var bra. Brödrakriget var faktiskt inte så dumt. Eller hur? Jag går och gör det nu. Sa ju det. Grattis! Men jag är här!